Har du något tips till någon lärare om barn som blir sjuka med cancer? Att behandla den på ett rätt sätt och ge det stöd som den behöver. Och helt enkelt försöka förstå den. Inte att det är eleven som ska förstå läraren, utan läraren ska försöka förstå eleven. Min favoritämne skulle jag kunna säga är engelska och även det fysiska som jag gör. Jag går i restaurang och livsmedel, så att jag tycker med min praktik och restaurang och livsmedel själva jobbet inom det här är det roligaste.